Har ni hört talas om Pink Room? En jättestor tjejgrupp på Facebook som drivs av en kvinna vid namn Roba Kadem. På måndagen kunde Expressen rapportera att det sprids grovt hat mot judar inne i den gruppen. Enligt Christer Mattsson, forskare och föreståndare på Segerstedt-institutet vid Göteborgs universitet, är det gubbelsnivå på det som skrivs. Det skrivs till exempel att Israel kommer ta över hela världen och att israelisk militär kommer döda civila och barn för att de vill ha deras blod. Och det här bygger på en gammal antisemitisk myt om att judar tömmer andra människor på blod. Kvinnan bakom gruppen, Roba Kadem, har själv deltagit i de här konversationerna. Den 11 oktober uttryckte en medlem sympati för oskyldiga och civila på båda sidor av konflikten, vilket ju känns ganska rimligt kan man tycka. Men då svarade Roba att, citat, det är som att säga All Lives Matter i Black Lives Matter-rörelsen. Hon menar alltså att det inte är synd om de israeler som fallit offer för Hamas terror. Det finns mer. Den 27 oktober skrev hon ett kritiskt inlägg i gruppen om att Philip Dickman hade stängts av som programledare för Musikhjälpen. Efter att han hade tagit ställning för Palestina i den här konflikten, men vägrade erkänna att han hade tagit ställning. En annan gruppmedlem kommenterade då hennes inlägg och skrev, citat, är ju säkert bara en slump att Radiohjälpens generalsekreterare är judinna, ... Varpå Roba Kadem svarade, lol, slump indeed. Och när Expressen ifrågasätter henne för det där, då påstår hon plötsligt att hon var ironisk när hon skrev det där. Yeah, right. Men nu kanske ni tänker, vad är det här att bry sig om? Det är ju bara en random kvinna i en tjejgrupp på Facebook. Men nej. Denna Roba har nämligen fram till nyligen arbetat som kommunikatör på kulturförvaltningen i Malmö med projektet Öppna Malmö, vars mål är att alla i Malmö ska kunna vara stolta över sin bakgrund och identitet och leva i staden som jämlikar. Men inte nog med det. Hon har även jobbat som digital producent och politisk sekreterare för Socialdemokraterna i Malmö. Är någon förvånad? Man hittar alltid sånt här bland Socialdemokraterna. Och man hittar alltid Socialdemokraterna bland sånt här.